Men lite finare då. Jag har en tunnaste fluorkarbon nu. Nej men. Där är den. På borreprylar. Ja, E4:an söderut. Regna, det är fortfarande mörkt. Vi är på väg att hämta Peter. På väg ner till Sibbo. Snart är det dags. Förutsättningarna är kass. Men det kan vi leva med. Ska vi fiska? Fiska. Akta dig fugen här, Mange. Sitter här på, ni ser det fantastiska vädret. Vi har precis varit inne på en Statoil och kompletterat lite. Och jag hittade en vattenflaska som är perfekt. Den beskriver ganska väl hur jag känner just nu. Står till och med mango också. Perfekt. Sen hittade jag en till Peter. Det beskriver Peter om en timma ganska väl. Då är vi på gång, äntligen en ny tur med Jocke Pettersson och en härlig dag på Sibbo. Vi är inte först som åker den här som har fiskat gädda, men vi kommer inte heller vara de sista. Hallå allihopa, Sean Jösten här, Sibbofjärden. Eller som vi säger, Lake Sibbo. Lake Sibbo. För alla våra internationella gäster. Inkluderade vi från Skåne? Ja, skåningar räknas som internationella. Så Lake Sibbo för dig. Så är det. Kan du berätta lite om Lake Sibbo? Ja, Lake Sibbo är 600 hektar privat vatten. Vi har arrenderat det i över 10 år. Vi släpper tillbaka all fisk. Det är gädda, gös, abborre. Det finns också lake, har vi märkt. Fick en lake för några dagar sedan på jigg. Nej, men det är ett jättetrevligt vatten, verkligen. Folk kommer från hela Europa. Till och med från USA, bara för att fiska här. Vi har hyrbåtar och guidade turer. Man kan inte köpa fiskekort och sådana saker, man får inte använda egna båtar. Det är för att hålla nere fisketrycket och ja, det ska vara ett härligt bra fiske. Och det har ju visat sig att vi har ju väldigt mycket fin gädda, mycket stora gösar, bra abborrfiske. Vad säger du Jocke om fisket idag, vad tror du? Igår var det segt faktiskt. Mm. Men det har ju varit kallras, men nu känns det som det är varmt. Förhoppningsvis så... Jag synd inte om jag är någon duktig fiskare idag då. Ja, precis. Förmiddagen bjöd på en massa regn, det var riktigt blött, inga gäddor. Nu är det precis innan lunch när vi kommer in i handlingen och vi ligger ankrade på ett gräsflak mellan en ö och fastlandet. Ungefär en halv meter djupt och vi provar både offsetkrokar och allt möjligt annat vassskyddat för att se om vi kan peta upp någon. Magnus, är det blött på dig? Ja, det är det. Ja, det är fint. Peter? Ja, det är på pizza. Ja, men det är nice. Där var den! Nu kommer igen den här simmen på den slå. Den här specialan! Jag vill inte visa sig. Magnus! Det är lite finare ju. Snygg! Läge vinner. Vad är det? Sweet. Tjena Peter. Du, tjena. Vad var det precis som hände? Vi hade ju lite pannben. Körde. Bestämde oss för att ta en lunchpaus. Mange vill att vi ska vara kvar i det här underbara vädret så han klipper en 94 ungefär. Någonstans mellan 4-5 minuter. Så det är ju den energin vi behöver för resten av dagen. Vad gör vi nu då? Nu käkar vi. Pelle hittade en jävla bra. Ja. Nu är jag redo. Ja. Då får vi köra där då. Tackar. Vi ska köra lite flaggstek här tänkte vi.
Nej, jag tjarserar här va. Det gör ju mycket. Det där är ju gös va? Ja, det är en av Cecilias gösar va? Får inte säga någonting till Cecilia, börjar hon gråta. Nej, det är bara en teori jag har. Eftersom det var inte alls samma betes. Det är det som är lite kul när man är på sådana här sjöar, när man fiskar varenda dag. Man kan följa liksom hela rörelserna. Mm. Så nordlig, ja då trycker vinden, gör att betesfisken går mot vinden liksom. Då har den vänt, ja då vänder den tillbaka liksom. Ja, då har vi kört den här då. Ja. Vad säger vi? Ja, trögt har det varit. Ja, riktigt trögt. Ja. Skamligt som ger sig, eller hur? Ja, det har regnat som... Bara den. Ja. Kallt regn. Kall ras. Mm. Så vi har gnuggat. Nu har vi gnuggat, så nu får ni se Sibbo på den andra sidan. Nu har vi haft bra fiskar förut. Extremt bra. Så nu är det motsatsen. Ja, men å andra sidan kan vi säga, även i det här tröga. Nu har fiskat, Danne har kastat lite. Två, tre. Han hade på en krok ibland. Peter har kastat, jag har slått en nöt och vi har fått upp en fisk. Den kom precis på sista, verkligen sista kastet innan lunchen. På andra sidan var det 95, det är ingen dålig fisk. Ja, det är nästan metersfisk. Jag trodde nästan var större ett tag. Men det är sådär. Uppspuls har en 110 båt. Efter den lite sega inledningen bestämmer vi oss för under eftermiddagen både fiska gädda och abborre. Och vi börjar gäddvassa. Ja, vi är gädda, Peter. Ja, men så är det ju. Känns det kul? Det är bland det roligaste jag varit med om. Men det är fisk. En gädda nog. Det var en gädda. Nej men, här är den! Lite rackare. Ja. Åh, här kommer nästa. Behöver inte vara kåla. Det kan få vara även Berkeley Falset i min favorit. Så. Den närmaste kinet va? Danne har fått en fin in. Vi hade en dubbel här. En liten superdubbel. Allting som det ska. Jag har inte fått någon fisk, så tar du den väl fast på. Bitter. Peter är bitter. Äntligen. Den är bra. Den är bra. Den är bra. Ja. Ja, men nu kämpar man ju redan. Inga ryckningar. Tack Peter. Det där är en bättre jävla. Det är bara på tapp. Man ska lika barn. Wow! På borreprylar! Är det där shit? Vad fiskar du, Magnus? Jag fiskar abborre. Får du något? Ja, fick en precis. Jaha, vad är bilden på den då? Du glömde ju filma. Tusan också. Ja. Lite dåligt var det faktiskt. Det stora skulle fiska gädda. Jag känner mig lite obekväm. Jag fattar inte vad som händer. Jag brukar alltid fiska gädda. Helt plötsligt så står jag med borrarprylar i händerna. Mm. Jag vet inte hur det gick till. Men det är lite kul faktiskt att fiska borrar. Gäddorna vill inte vara med riktigt och leka. Två av tre gädda har vi fått på borrarprylar idag. Ja, denna dag verkar inte gäddorna alls vilja vara med och leka. De står mest på botten och tjura. Men om man släppte ner lite snacks till dem. Lite abborrgodis, så kunde de inte låta bli att hugga ändå. Vi fick flera fina gäddor som bifångs på abborrfisket. För borren så körde vi klassisk jiggning. Vi släpade längs botten. Vi även körde med tunga skallar och dunsade rejält i botten. Och alla teknikerna verkar funka. Det var jiggar på en 5-6 cm i svartsilver, chartreuse, kolafärgat, motroil. Klassiska färger som funkade.
tunnaste klorkarbon fast nu. Ja, jävlar. Pappsen borde gå av i det här laget. Kommer gå precis när den kommer upp. Jag brukar oftast gå av i hugget eller när de ligger upp där i håret. Nu börjar den närma sig. Är det kompis med alla? Den är fin. Den är helt större. Nu har den. Efter ett tag känner vi oss färdiga med abborrfisket och fokuserar på gäddan igen. Jocke han ger oss en rejäl utbildning i hur man kan använda elektronik till sin fördel. Nu är den fisken utåt här. Vänder vi oss om. Den där är ju riktigt fin. Kolla den där. Ser du? Ser den på sidescan. Zooma in den. Ja, den där är riktigt fin. Var ligger den? 14 meter ditåt. Vill inte ha varandra? Vad ska man ta? Ja, nu börjar regnet igen för vet inte vilken av våningen. Nu får ni en känsla av hur det är på sjön Gräng. Välkomna! Dagen lider med sitt slut och vi åker till vår sista spot där Peter slår till med ja, ett riktigt karatehugg och en liten oväntad fångst. Men det var precis hur som är vi den där? Inte som förra året. Det var extremt bra mängdfiske och stortfisk. Utan i år var det set. Det var lite trögt. Och så var det lite svårt också. Och väldigt svårt. Och sjukt mycket pannben fick man med sig. Mm. Och så fick vi gnugga lite. En hel del. Ja. Jag måste säga att trots detta sega fisket kommer hem. Den sviten vi gör är ju... Ja, det är inte dumt. Det är inte dumt alls. Men man, vi fick verkligen testa våra kläder också. Ja. Det har regnat en del. Ja, verkligen. Jag hade en ny skaljacka på mig idag. Och det... Ja, hur funkar det? Jag är torr. Ja, det funkar riktigt bra faktiskt. Ja. Man står utomhus och så här en hel dag. Det hellregnar ena sekunden och sen så... Blåser? Blåser och så hellregnar det igen. Det är skönt att ha både bra underställ och bra skal. Ja, varma kläder under. Vind- och vattentätt skal. Så man klarar sig från vind och vatten helt enkelt. Ja, vad som är man det här med Jocke en dag med fiskeförvallet på Sibbo? Ja, ni hade ju en bra dag förra året. En extremt bra dag. Det var som att det var första jävling och sånt. Ja, strax under det. Och idag var det lite kämpigare så att det inte var ute att hämta. Men vi har ändå fått 3 meter. Ja, 3 meter kärn med 110 på. Ja. Så att det är ju... Jag tänker så gott. Ja, det är jättebra. Sådana här skyltar ju oss. Då var det oss igår. Ja, men det är jättebra. Det händer ju hela tiden.